Alexander Wennberg, vad fick dig att tacka ja till VM här i Slovakien? Nej, som sagt, varje gång man får frågan så får man chansen att vara med här så tackar man ja. Som sagt, jag var med en gång förut och det var jätterolig turnering, men som sagt, man är ju här för att vinna guld. Så fort de ringde så var det ingen tvekan på saken. Och för egen del, säsongen har varit lite fram och tillbaka, så jag känner väl att jag ville spela med hockey. Och det är ju perfekt här, VM kommer direkt efter. Men lite nyfiken på hur den här kontakten mellan landslagsledningen och er spelare fungerar under själva NHL-säsongen. Kan du beskriva den lite? Nej, men de är runt och tittar. Ibland är det Poppe, ibland är det Garpenlöv och lite sådana grejer. Så när vi är på match, det kan vara vilken grundseriematch som helst, så brukar man träffa dem efteråt och bara prata lite smått. Och, så det är svårt eftersom lag går till slutspel, vilka som kommer vara tillgängliga eller inte. Men som sagt, för egen del så har de pratat lite och sagt att de inte ser det. Sen efter så tror jag det tog två dagar innan ett samtal kom och frågade vad känslan var. Så, men det måste ju gå lite fortare. Men som sagt, för min del så var man ju bara väntade på samtalet. Så det kom ju bättre sent än aldrig. Du hade också en ganska lång resa hit till Slovakien. Hur gick den till egentligen? Ja, nej, men som sagt, alltså, flygningar, det är väl saker som kan hända, lite problem och så. Nu var det väl något helt nytt. Ja, man har ju några resor, men avbokade flyg och står vid gaten och är tydligen borttagen från flyttet till en annan, så det har gått. Så det är lite komplicerat hur allting är, men som sagt, var det 27 timmar tror jag det tog innan man åkte från Columbus till att man var framme. Så det tar en lilla tid, men som sagt, det ingår lite. Jag är bara nöjd att man kom fram till slut istället för att man sitter och får bli fast någonstans. Du var inne lite på NHL-säsongen. Hur ser du på den nu då? Om du har du hunnit summera den för dig själv och kommit fram till någonting spännande? Ja, alltså, för egen del, det är klart att man kan sitta och analysera och se vad man kunde göra bättre. Och det gör man ju dagligen för att försöka lista ut. Men som sagt, en säsong som inte riktigt har gått som planerat, det är mycket för min egen del att man inte spelar på den nivå man vill. Sen är det väl en annan roll man har fått, och som sagt, jag och coachen har väl kanske haft lite oense, men som sagt, det ingår också när man spelar. För egen del så får man egentligen bara se på säsongen och bara egentligen avsluta den här. Och som sagt, även för att folk säger att man kommer hit ur revanschugen, som sagt, NHL-säsongen är slut för min del. Just nu siktar jag på VM-spel och sen under sommaren så bygger man på nästa. Så man tar det lite steg för steg, men vad ska jag säga, det är väl ingen säsong som jag kommer se tillbaka till och se att det gick jättebra, utan det är mer lärår och vad man kan göra annorlunda. Hur är det att vara oense med en coach som John Tortorella? Ja, oense är väl inte rätt ord. Det är som sagt, man får en istid man förtjänar. Jag tror väl att han inte tycker jag spelar så pass bra, även fast ibland så tycker man att man har en bra match eller inte. Som sagt, det är han som tar besluten. Och Vi hade ju också, med traderna som kom, hade vi ett riktigt bra lag och det var konkurrensfråga, men det är så det funkar. Du kan inte alltid ha en dans på rosor där allting funkar, utan ibland så får man motgångar, och som sagt, det här var ett sånt år där det kändes som man fick kämpa och jobba väldigt mycket, och som sagt, man vet också att man kanske inte vill ha sånt här år framöver och vad man kan göra annorlunda och ändra på dem. Med tanke på att du är ett första val för klubben så har de ju väldigt höga tankar om dig, och det ser man kanske lite grann på att de skrivit ett 6-årskontrakt. Och så, hur ser du på kravbilden och det som kommer med de här förväntningarna? Ja, alltså absolut, att de har ju draftat dig av en anledning. De vill att du ska vara en ledande spelare och göra poäng. Som sagt, nu har jag ju spelat i 5 år där, och jag har väl några år där jag tycker att jag har visat att jag kan vara en av toppspelarna, att jag kan vara poängproducerande. Och sen saker händer, nya spelare kommer in, rollerna ändras. Det är sånt som ingår, men pressbilden, jag tror själv har man en sån stor pressbild på sig. Jag nöjer mig inte för att vara en lirare som smälter in, utan man vill vara och sticka ut. Man vill vara en poängspelare, man vill vara med i avgörande lägen. Och det är väl det som är tuffare nu, att istället för att man ska försöka göra dem lyckliga så vill jag själv liksom bevisa för mig själv att man är så pass bra. Nu kommer det en ung kille från svenska hockeyligan, Emil Bemström, som gjorde en supersäsong i Djurgården, 23 mål och ska fylla 20 år. Vad ser du, vad kan han förvänta sig? Har du något råd till en kille som har precis det här steget att ta framför sig? Nej, alltså som sagt, när man väl kommer in där, jag kommer ihåg själv när man är ju väldigt nervös, det är nytt, liksom, du ger upp vardagen hemma lite grann, men som sagt,
det är ingen som kommer egentligen att ge dig massa chans alldeles så. Utan när du är där, det är bara att ta för och köra så hårt som möjligt. Och som sagt, funkar inte första gången så det kan hända att man skickas ner. Men som sagt, det viktigaste är bara att man ger sig själv en ärlig chans. Gå fullt ut. Och som sagt, jag har sett honom, jag följer Djurgården dagligen också, att vilken typ av spelare han är och med skottet och allt det sånt, så tror jag absolut att han har en jättestor chans att komma in. Så som sagt, det är nu bara upp till honom att gå in och köra. Spännande. Det låter verkligen som att Columbus har scoutat honom väldigt noga. Jarkko Ruoto har varit på Hovet nästan varje match, pratat med honom flera gånger. Vad händer någon gång? Nu fyller du 25 år, du har precis egentligen kommit igång med NHL-karriären. Kan du se framför dig någon gång att du kommer spela i svensk hockey igen? Ja, alltså det är svårt att säga som sagt. Förhoppningsvis har man några år där borta fortfarande, men blir det svensk hockey, då är som sagt, man är, Djurgården har ju varit det klubben man vuxit upp med, allt det sånt, de har hjälpt med alla år, så skulle det vara någonting så absolut. Sen som sagt, det får man se framöver, men jag skulle inte säga att alla dörrar är stängda till det. Vad tror du om chanserna här i VM? Du fick en otroligt intressant start, kan du berätta? Efter den här flygresan så kastades du rakt in i en match och så bara smällde i första bytet. Ja, nej, men det är väl lite overkligt på ett sätt att det kan gå så pass fort. Som sagt, jag vill inte spruta in för mycket mål under den här säsongen så att det släpper på en 4 sekunder här. Men som sagt, för min del var det perfekt. Man hade så mycket adrenalin, taggad att spela. Kommer hit, känner ledningen, känner alla spelare, känner sig bekväm. Och som sagt, då brukar bitarna vara på plats. Och som sagt, det är ett fantastiskt lag vi har. Det är bara att kolla skickligheten och vilka spelare som är här. Och som sagt, nu har väl motståndet kanske varit på, jag ska inte säga en lägre nivå, men inte de tuffaste. Så tycker vi är bra för oss den här matchen, men nu kommer de stora testen. Så är det. Kedjan där av William Nylander, Patrik Hörnqvist, är två också stockholmare, precis som du själv. Hur känner du William? Jag har hört någonting om att ni spelade lite med varandra under försäsongen och sådär. Ja, alltså, som sagt, jag tycker linan kompletterar varandra riktigt bra. Alltså, jag har ju vuxit upp och sett Hörnqvist och vilken typ av spelare han är. Och, som sagt, han gör det så enkelt för sig själv, liksom, med rollen han gör och hur hårt han kämpar. Och får även en själv att kämpa med eftersom han drar med en där. Och Nillet, så pass skicklig som han är, ibland är det bara liksom att titta på honom när han har pucken, så kommer den till, eller förr eller senare till dig själv. Och, som sagt, vi har inte spelat så mycket. Vi tränar under somrarna lite grann så man får en känning på det. Och, så vi skämtade om att vi spelar en Alsta-match mot Järfälla som Kronvall har, och att det var senast man spelat tillsammans. Så, jag vet inte, som sagt, det är jättekul att linan på en gång. Det kändes som första matchen vi hade hittat varandra riktigt bra. Nu andra som var väl, det var väl en bra match men inte riktigt kanske den nivå vi vill ha. Men som sagt, det är fantastiska spelare för min egen del att komma in med dem och känna på en gång att man hittar varandra och har kemi. Det känns jättebra också. Och nu som sagt, Gabriel Landeskog på plats och har spelat här i VM, och så väntar de stora matcherna nu. Om du tänker dig framåt här, Rysslandsmatchen, vad ser du där? Nej, som sagt, just nu tror jag vi tar en match i taget. Jag är rädd, det är Schweiz som är nästa här, och som sagt, de har väl vunnit varje match här om jag inte är helt fel. Och som sagt, vi vet att det är en bra motståndare. Så som sagt, alla laget här, vi är seriösa, man märker att stämningen på laget är bra, man har glädje och allt det som, men när det är match så blir det att alla taggar till, och det är precis så som det ska vara. Man ska ha kul när man är här, men det är ändå, vi är här för att vinna guld allihopa. Och som sagt, du märker, du pratar om Landeskog när han kommer in, man märker han är en ledare på en gång som kommer att ta den rollen, och du behöver sådana som har varit med förut och vet vad det handlar om, så resten av oss kan följa efter lite. Truppen som den ser ut nu, jag vet inte hur mycket du följer VM och Tre Kronor och sådär, men ja, är det någonting du saknar i den här truppen? Nej, just nu, jag tycker den vi har är perfekt. Som sagt, vi har ju alla med nu, det kommer inte komma några nya, det gör att truppen kommer samman, man vet att alla kommer vara kvar. Saknar vet jag inte, det här är det bästa lag vi kan få just nu, och som sagt, ser man på matchen nu och ser man på linen vi har, så tycker jag att det inte kan bli mycket bättre. Så det är väl bara upp till bevis och se hur långt det räcker. Tack så mycket, Alexander.